Startmaskineriet. Spelar i närheten. På grund av den här röda... Ja, där är du en. Ja, det står fan en där. Jävlar. Sektor är du danad där? Där? Ja, jag sköt i tunnan där. Tur, nära dig. Nära ja. Allt. Men vart är de andra? Där. Han satt och restade sin kompis, men jag satt en skott i. Jag slänger explosives in här. Vad är det som händer? Det är decoy som ligger här. Jaha. Hur går det för dig, Tor? Vad fan är det för jävla krig? Det går bra, jag hade världens PvE-fight.